vilja ställa några frågor till dig, Kenneth. Och lite grann ta utgångspunkten från det här med laglydnad. Vi har ju hört flera stycken ifrån Sverigedemokraterna som har varit inne på att det här med att bryta mot den här lagen, det är ju inte värre straff för det än att gå mot röd gubbe eller mindre fortkörning. Jag kommer inte ihåg, jag tror det är lite olika varianter på det där. Ska vi fortsätta inom det grupp som du själv tillhör, så har vi ju också då sett på Twitter bland annat hur personer uttrycker sitt stöd till Nordiska motståndsrörelsen och att vara med och aktivt ta med dem i någon form av kamp som jag inte ens riktigt förstår vad den syftade till. Och det går att hitta också väldigt tydligt Twitter från Jenny Manners, så att vi inte är oförsiktiga med källorna som du var ute efter. Nummer 3. Vi har flera massmediala rapporter om att riksdagsmän som går på krogen antingen slår de med näven eller så letar de rätt på järnrör. Nummer 4. Det finns riksdagsmän, Oskar vid namn, Sjöstedt om jag minns nu rätt i efternamn, som tar upp frågor om att sparka på döda får och ropa antisemitiska utrop. Så min fråga till dig blir, hur tänker ni jobba med laglydigheten inom er egen grupp? Kenneth Waltersson, Sverigedemokraterna, lämnar svar. Varsågod. När det gäller laglydigheten inom vår egen grupp så är det på det sättet att om vi säger att den egna gruppen är SD Haninge, så är alla laglydiga medborgare där. Så vitt jag vet känner jag inte till någonting annat än någon möjligtvis har kört för fort här, fått fortkörningsböter, men i övrigt. Och vi är väldigt angelägna om att vi inte ska göra något som är olagligt. När det gäller just frågan om att följa den här lagen om att ta emot flyktingar, så vill vi naturligtvis inte bryta mot den för brytandets egen skull. Utan det är så att bostadssituationen är sådan i Haninge att det är väldigt svårt att leva upp till den. Och därför så tycker vi att i dagsläget är det då bättre att säga nej. Och det är ju så att det du säger om att gå mot röd gubbe eller köra mot rött ljus, ja, det är ju straffbelagt. Ja, gå mot röd gubbe får man väl ingen straff för, men kör man för fort då kan man till och med bli av med körkortet. Och det är ganska höga böter på det. Den här lagen om att ta emot flyktingar, där finns inte någon straffsanktion för den. Det är väl det vi har sagt och pekat på, att då kan det inte vara så jätteallvarligt i alla fall. Det måste handla om ett väldigt litet brott om man inte följer den lagen. Och vi har inte sagt att man konsekvent ska bryta mot den, utan vi har sagt att det finns inte förutsättningar för att leva upp till den idag. Så, ja. Göran Eriksson, Socialdemokraterna, varsågod. Tack. Så då är det så här att det finns en selektivitet här. Man får välja vilka lagar man ska följa. Är det rätt uppfattat? Och är det här också motiveringen till att du har en lite annorlunda syn på vad ett nollalternativ utifrån en projektplaneringsmodell är? För mig skulle ett nollalternativ vara att vi faktiskt gör vårt yttersta för att följa lagen. Och då ska man se de individer som kommer hit. Antingen gör vi någonting för dem, eller så gör vi ingenting för dem. Och däremellan står nollalternativet och ett positivt alternativ. Tack. Slutreplik, Kenneth Waltersson, Sverigedemokraterna, varsågod. När det gäller konsekvensanalyser så är det så att nollalternativet är alltid att man inte gör någonting alls. Och sen finns det ett antal alternativ vad man kan göra, eller vill göra, eller ska göra, som man jämför med varandra och med nollalternativet för att reda ut ett missförstånd där. När det gäller vår inställning till den nordiska motståndsrörelsen här, så har vi i Haninge inte någon som helst kontakt och har inte för avsikt att ha några kontakter heller med nordiska motståndsrörelsen härvid.
Så att om det är någon här som blir beskylld för det så är det en som inte är aktiv hos oss i dagsläget härvid. Men vi tar klart och stort avstånd från FMR eller NMR härvid. Och vi vill inte, som sagt, jag upprepar det, att ägna oss åt att Och när var det slut på det replikskiftet?